Göteborg håller vi på att bygga upp den studio som vi ska köra 1-2-3 ifrån med premiär redan nu på måndag. Alltså ett tävlings- och underhållningsprogram, nytt sådant från Göteborg som heter 1-2-3. Och det finns en tidning som ni kan skaffa i någon av de affärerna som säljer bingolottobrickor. Då är det mycket trevligare och mycket lättare att hänga med i det här programmet. Men det går även om ni inte skulle hitta den. Bland annat ska ni få tävla i Sudden, någon av er i alla fall. Ni såg ju att jag dök upp här förut, men vem dyker upp på måndag? Det finns till och med bilar att vinna. 1-2-3, premiär måndag 18.30, TV4.